Så, varmt välkomna tillbaka. Då går vi på nästa pass här och då ber jag Christian Abrahamsson ansluta sig till mig här framme. Christian är doktor i kulturgeografi och flitig kulturskribent med stor bredd. Temat är Fourier bland andra. Varsågod, ordet är ditt. Jag tänkte göra så att jag kommer att förhålla mig väldigt nära till det jag har skrivit i boken. Framför allt för att jag inte vill missa några distinktioner i det som Fourier försöker säga. Det är galet nog som det är, så att det skulle kunna bli ännu tokigare om jag försökte improvisera. Den engelska författaren och kritikern J.B. Priestley har skrivit att om det vore möjligt att förklara varför George Sorel, en pensionerad statstjänsteman, skrev sina reflektioner om våldet, eller över våldet, så skulle man kunna förstå den politiska utvecklingen under 1900-talet. Om Sorels bok hade den betydelse för 1900-talets ideologier, allt ifrån kommunism till syndikalism till fascism, så skulle man kunna kanske hävda detsamma om Charles Fouriers teorierna om de fyra rörelserna som publicerades 1808. Det är en av de knasigaste, mest absurda och förryckta böcker man kan tänka sig. Med planeter och stjärnor som fortplantar sig med varandra, poler som avger sädesvätska, uppkomsten av antihajar, antinoshörningar samt en lång rad andra antidjurarter. I centrum av Fouriers utopiska ordning återfinns bordellen som nyckelinstitution. Och tidens fullbordan kommer att innebära att människan som art förflyttas till en ny planet. När hans utopiska vision är fullbordad kommer 6 månader att kretsa kring planeten. Nordpolens klimat kommer att vara mildare än Medelhavets. Haven kommer inte längre att vara salta utan förvandlas till lemonad. Världen kommer att innehålla 37 miljoner poeter lika duktiga som Homeros, 37 miljoner matematiker lika duktiga som Newton och 37 miljoner dramatiker jämbördiga med Molière. Vidare kommer varje kvinna ha 4 älskare eller äkta män samtidigt. Frågan då, som varje läsare av Fouriers omfattande verk kan vara väldigt produktiv, måste ställa sig är: hur kunde en köpman uppväxt i provinsstaden Besançon under åren före revolutionen skriva en av 1800-talets märkligaste och mest inflytelserika böcker? Under decennierna efter Fouriers död fanns det enbart i USA omkring 200 000 anhängare till hans idéer. Enligt honom själv då, så han var inte speciellt ödmjuk av sig, så började allting, liksom för hans stora förebild Newton, med ett äpple. Fourier hävdade att det fanns 4 viktiga centrala äpplen i världshistorien. Dessa var i tur och ordning: äpplet Adam äter i Edens lustgård, tvedräktens äpple i myten om Paris, Newtons äpple, såklart, och slutligen hans eget, Fouriers äpple. Han menar att han tack vare sitt äpple hade insett betydelsen av det han senare kommer att formulera i teorin om de fyra rörelserna och med undertiteln De generella ödena. Den första insikten om det här äpplets betydelse når han under en period då han är anställd vid ett handelshus i staden Rouen. Under ett besök i Paris frågar vad ett äpple odlat utanför Rouen kostade i huvudstaden. Kostnaden var 8 centim för ett äpple som i Rouen kostade 1 centim för ett dussin. Detta var, menade Fourier, det tydligaste exemplet på det civiliserade samhällets korruption och hur handel var en skamlig sysselsättning. Den första text som vi vet som Fourier publicerar
publicerar han året innan den här stora boken då, Teorin om de fyra rörelserna, gavs ut. Och det var just en pamflett med titeln Om kommersiellt kvacksalveri. Idén då bakom den 1808 anonym, den utgavs anonymt. Théorie des quatre mouvements et des destins général var att det skulle fungera som ett prospektus. Och att ytterligare volymer skulle finansieras via prenumeration. När boken kommer ut då så möter den överhuvudtaget inget intresse. Ingen är intresserad av Fouriers idéer. Det är lite förvånande kanske. Något som kommer att gälla i princip för alla hans idéer fram till åren just innan han dör. Som jag redan har försökt förklara så är den här teorin om de fyra rörelserna en mycket underlig bok. Det är många gånger svårt att avgöra om författaren är allvarlig, helt förryckt eller bara driver med läsaren. Den kan kortfattat beskrivas för att försöka täcka de olika ämnesområden den försöker täcka in som en besynnerlig blandning av naturhistoria, världshistoria, geografiska, ekonomiska och antropologiska spekulationer, politiskt program, utopiska proklamationer, teologisk traktat och väldigt godtyckliga gränsdragningar som skulle ha gjort Borges avundsjuk. För författaren själv var det den enda verkligt geniala text som någonsin hade publicerats. Den utgjorde, menade han, en uppgörelse med 2300 års missriktat tänkande. Om det är möjligt att tala om att den här boken, då, teorin, har en struktur så följer den tre nivåer. Inledningsvis i det han kallar för föredraget och den första delen presenterar Fourier sin förståelse av världens historia och utveckling som då lägger grunden för den utopiska nyordningen och samtidigt är en kritik av den existerande ordningen. Därefter följer vad han kallar den andra delen. Två redogörelser för det sociala livet. Dels då i det nuvarande samhället, dels i det samhälle som hans samhälle, då, det utopiska, kommer att ge upphov till. I den sista och avslutande tredje delen skapas i sin tur en slags syntes av bokens tidigare delar sammanblandat med då en politisk-ekonomisk kritik av allt det som Fourier ser som skadligt i det samtida samhället. För Fourier var världens, eller planetens då, för han talar väldigt ofta i planetära termer. Världens historia var utmätt till en 80 000 år lång tidsperiod. Allt liv, även planeter, var enligt hans historiefilosofi präglat av någonting han kallar för vibrationer, vilket då är en slags livskraft. 40 000 av de 80 000 år som världen kommer att existera präglas av stigande vibrationer och 40 000 av sjunkande vibrationer. Historien enligt Fourier är vidare indelad i 32 perioder. 16 av dessa i den stigande och 16 i den sjunkande. Hans egen tid då, tidigt 1800-tal, ägde rum i den femte av totalt 8 steg i den mänskliga historien. Några av de steg som hade föregått då den femte perioden benämnde han som förvirring, vildhet, patriarkat, barbari. Den egna perioden kallar han för garantism, vilket innebar då, vilket var följdaktligt givet hur nära i tiden de olika revolutionerna, den amerikanska och den franska, låg, förverkligandet av mänskliga rättigheter. Efter den här perioden så inträffar först det han benämner som sociantism och sen kommer det sista stadiet som är harmoni. Och den här harmonifasen kommer att sträcka sig i fortgå i ytterligare 35 000 år. De första stadierna löper bara över 5 000 år. Grunden då för det utopiska systemet är de krafter som han kallar för öden och rörelser. Ödena är resultat
av Guds matematiska lagar för den universella rörelsen i nutid, det förgångna och i framtiden. Så att det är lämnat till Gud och matematiken. Den universella rörelsen kan vidare indelas i fyra huvudgrenar. Den sociala, den animaliska, den organiska och den materiella. Den sociala rörelsen förklarar lagarna för hur Gud styr de sociala mekanismernas ordning och succession på alla de olika befolkade kloten. Det finns inte bara ett befolkat klot. Den animaliska rörelsen förklarar hur Gud fördelar passionerna och instinkterna bland skapade väsen på olika klot i svunnen tid och i framtid. Den organiska rörelsen, som är den tredje, förklarar lagarna för hur Gud fördelar egenskaper såsom former, smaker, färger och så vidare. Och den materiella till sist förklarar denna teori som nutidens geometriker redan klargjort lär oss lagarna för hur Gud styr gravitationen av materien på de olika kloten, för att citera Fourier. Det är då de här ödena och rörelser som Fourier menar att han är den första att ha nått insikt om. Bortsett från den materiella, den fjärde rörelsen som då Newton beskrivit. Centralt för Fourier är även föreställningen om de passioner som driver människan och vars frigörande, han menar, är en förutsättning för att skapa det framtida lyckoriket. Så att passionerna ska styra oss mer än vad han menar i fallet just då. Passionerna emanerar ur någonting som han kallar för unetismen. Det är den stam ur vilka alla passioner härstammar. De mest grundläggande nivån, eller den mest grundläggande nivån av passionerna, är enligt Fourier tredelad. Den första är lyxism, vilket innebär begäret efter lyx. Den andra är gruppism, vilket är önskan hos oss att forma grupper. Och den tredje, seriism, önskan att forma serier. Dessa passioner i sin tur ligger till grund för viljan hos människor att forma de kollektivordningar han menar kommer att vara nyckeln till harmonifasen. Att dessa passioner delas av alla människor kommer att leda till att de kollektivordningar han föreställer sig kommer att ingås frivilligt. Och frivilligt är nyckeltema hos Fourier. Ingen utopi kan uppstå genom tvång utan bara frivillighet. I hans utopiska vision så föreställer han sig en geografisk eller rumslig ordning som är baserad på en innovation som han skapar som kallas för falangstären. Det är den minsta rumsliga och organisatoriska enheten för den nya harmoniska ordningen. Falangstär på franska, eller falangstär på svenska, är en neologism som Fourier skapar utifrån de två orden falang, ett militärbegrepp, och monastär, kloster. Hela världen skulle, enligt hans egna beräkningar då, komma att innehålla exakt 2,985,984 falangstärer när utopin var fullbordad. Varje falangstär skulle i sin tur hysa mellan 1,500 och 2,000 individer. Syftet med de här falangstärerna var att fungera som en slags kooperation i vilken agrar och industriell verksamhet var tänkt att organiseras i enlighet med den modell han själv formulerat. Så att falangstären skulle organisera gemenskapens konsumtion, uppfostran, utbildning, fritid, sexliv. Familjen i sin tur är en enhet som enligt Fourier helt saknar syfte när den här falangstären är på plats. Så familjerna kommer att upplösas. De skulle arkitektoniskt då påminna om barockslott. Huvudbyggnaden var tänkt att innehålla bland annat gemensamma matsalar, studiesalar, bibliotek, mötesrum, balsal, ett observatorium
och ett tempel. Bostadsdelarna då, som skulle vara olika flyglar, skulle husera lägenheter på 1-4 rum. Eftersom en av Fouriers huvudteser var att arbetet aldrig skulle vara tråkigt. Det får inte vara tråkigt, det ska alltid vara i enlighet med vad man själv känner för stunden, passionerna. Så planerades det till inte mer än 2 timmar varje dag. Dessutom med en ständig arbetsväxling så att ingen behövde utföra samma sysslor hela tiden. Levnadskomforten skulle få det att kännas som att man bodde på hotell. Lön till alla medlemmar i kooperativet avgjordes av deras färdigheter, nyttan av deras arbete och en rad andra faktorer. Samtidigt så skulle man hela tiden ha tillgång till kapitalet som kooperativet då hade tillgång till. Man skulle få 5 dagliga måltider, en lång rad kulturella aktiviteter och ett minimum av sexuell tillfredsställelse skulle tillhandahållas varje medlem av falangstären. En av de institutioner som alla falangstärer skulle ha var en bordell. Eftersom en av hans huvudidéer då var att människans drifter och begär aldrig fick förnekas utan istället måste bejakas, ville Fourier att bordellen skulle vara en central del. För Fourier var det förnekandet, alltså av de mänskliga passionerna, som ledde till olycka. Han trodde, olikt många andra utopister, både samtida och senare, inte att det var möjligt eller ens önskvärt att förändra den mänskliga naturen. Tvärtom ansåg han att just frisläppandet av passionerna skulle leda till en högre lycka. För Fourier innebar sann frihet att alla människor garanterades minimum för att överleva, en frihet från ångest och, om nöden var stor, en rättighet att stjäla för att överleva. Men friheten innebar också att passionerna kunde få släppas fria. Friheten var heller inte verklig frihet om inte hela mänskligheten kunde åtnjuta detta minimum av friheter. Franska revolutionen i sin tur, som han var starkt kritisk till, hade varit misslyckad i ett viktigt avseende. Den hade förnekat hälften av mänskligheten grundläggande friheter när den inte hade inkluderat kvinnan i sin frihetssträvan. Detta var, för Fourier, ett grundläggande fel. Inte heller hade man under den franska revolutionen klarat av att omformulera grunden för de sociala relationerna, som fortfarande, menade han, begränsade mäns och kvinnors liv. Synen då vidare på kärlek, sexualitet och äktenskap var densamma som under den gamla regimen. Syftet med Fouriers utopi var inte jämställdhet. Tvärtom ansåg han att jämställdhet var något som Gud inte hade skrivit in i sin skapelse. Ojämställdhet var, menade han, helt centralt för att få falangstärerna att fungera i enlighet med hur Gud hade menat att världen skulle fungera. Falangstärerna skulle vara sammansatta av människor som var olika varandra och vars förmågor, rikedomar och passioner inte var för lika. Bara så kan en verklig balans uppstå, ansåg Fourier. Vidare är egenintresset avgörande för honom när denna balans ska uppnås. Rika och fattiga som arbetar mot ett gemensamt mål kan, trodde han, överkomma sina olikheter och uppgå i samma gemenskap. Konkurrens i sin tur är inte någonting ont. Snarare är det enbart genom konkurrensen som vi kan arbeta bättre och producera mer. Ojämlikheten då är följaktligt en naturlig del av livet. Bara ett stycke. För Fourier var falangstären och den gemenskap och lycka den lovade botemedlet för att undkomma det våld och det kaos som alla revolutioner innebar. Det är bara när vi slutat lyssna på de sofister han ser som mänsklighetens olycka och den som den kan upptäcka den sociala ordning som är i enlighet med Guds fastställda ordning. För Fourier var det just genom passionerna som Gud gav sig till känna för människan. Jag kan sluta där.
Tack Christian. Nu lämnar vi stafettpinnen vidare till Kim Salomon. Kim är professor emeritus i historia från min alma mater, Lunds universitet. Och om nu får ge fokuserad bland annat på hav som skulle förvandlas till lemonad, så hade dina objekt här en delvis annorlunda profil. Ja, varsågod. Ja, alltså de här utopierna är ju inte lika roliga som Christians presenterade här. Det kan man säga. Kommunistiska önskedrömmar och skrivbordskonstruktioner om idealstaten har ju haft stort inflytande världen över. Knappast någon annan politisk utopi har provats ut så många gånger. Experiment efter experiment och misslyckats varje gång. Lenin, Stalin, Pol Pot, Mao är namn som på något sätt illustrerar de ideologiska illusionernas konsekvenser. Ja, i stort sett tror jag man kan kalla kommunismen för världens största politiska sociala experiment. Och med förödande konsekvenser. Enligt flera övertygade kommunister är det inget fel på utopin. Ingen fel på utopin. Det är implementeringen. Det är de som skulle genomföra utopin. Det är de som har tänkt och handlat fel. Ja, inte alla. På 60-talet hade ju Stalin slagordsmässigt 70% rätt och 30% fel. Men i stort sett hade man ju... var det fel? Så när jag nu fick frågan här att skriva om, eller att prata om den kommunistiska utopin här, så blev min första fundering, vilken version? Vad är det för version av kommunismen som egentligen man ska utgå ifrån? Det var ju så att Marx redan under själv ändrade sina ekonomiska teorier. Sen kom marxist-leninismen som lade betoningen vid partiets betydelse. Och sen har vi u-landskommunismen, bland annat med Mao som representant, som lade betoningen vid böndernas betydelse. Så hur ska jag göra? Och så tänkte jag, jag börjar titta på Sverige. Och så bara titta på några år i Sverige, från 67 och några år framåt. Hur ser den politiska kartan ut till vänster om socialdemokratin? Om du kunde få den här bilden. Ja, här ser ni. Så här såg det ut i Sverige till vänster om socialdemokratin under några få år. Här har ni SKP som 1967 blev VPK. VPK splittas upp i olika fraktioner här. Förbundet kommunist, marxist-leninistiska kommunister och Arbeiderpartiet kommunisterna. Så har vi här lite, jag vet inte vad som är höger och vänster här, men här har vi så KFML som också är en utlöpare av SKP och som sen bildar KFML är. Och sen har vi kommunistiska enhetsgruppen där. Under vägen här mot det nya SKP så bildas bolsjevikerna. Och bolsjevikerna bildar dels tillsammans med revolutionära marxistiska förbundet. Och sen har vi kommunistiska arbetarförbundet. Ja, jag menar inte att det i sig har någon betydelse detta. Men det vittnar ju om... För vi sitter här och tycker att det här, de tyckte ju samma sak. Va? Det var ungefär samma sak. Nej, nej. De upplevde avgrundsdjupa skillnader med de andra. Och det var konflikter, de kunde inte enas. Så det finns alltså, när man då ska försöka att fixera den kommunistiska utopin, så har man sådär rent empiriska problem. Men det är klart, då blir det ju naturligt att gå till ursprungskällan. Och ursprungskällan är ju det kommunistiska manifestet skrivet av Marx och Lenin. Skrivet av Karl Marx och Friedrich Engels 1848. Det är ju tidsbundet. Alltså det har en räckvidd fram till vår tid, men det är ju likväl tidsbundet, det vill säga det är skrivet i en tid när de sociala förhållanden var eländiga. Där var arbetslöshet, där var barnarbete, där var eländiga bostadsförhållanden. Och det är den, man måste komma ihåg att det är den tiden att det här manifestet är skrivet. Och vad gör de i manifestet? Jo, de preciserar
hur idealstaten ska se ut och hur man ska nå målet. Slutmålet är det klasslösa samhället där människor äntligen är herrar över sig själva, som de skriver. Jag ska bara nämna några få punkter i det här manifestet här. Alltså, Marx och Engels, de likställer ägande med plundring. Och ägande måste därför avskaffas. Ingen klass ska ha monopol på produktionsförhållandena. Kapitalet tillhör alla. Arbetarna tar över produktionen. Ja, ni känner igen det här säkert. Enligt utopin kommer proletariatet att stötta kapitalismen och erövra demokratin. Folket och de egendomslösa tar över makten. Hur ska då detta förverkligas? Alltså, det var lite mer oklart. Men i grunden handlar det om att den här utopin nås genom en revolution ledd av industriproletariatet. Frågan är då, är detta här, som jag har mycket kort sammanfattat, är detta en utopi? Har jag fått ett felaktigt uppdrag här att tala om kommunismens utopi? Ja, åtminstone om man ska tro Marx och Engels. För de såg inte det här som en utopi. Det var inget fantasifoster det här, sa de. Utan det var något förutbestämt. Kapitalismens oundvikliga kollaps, den följs av det klasslösa samhället. Produktionsförhållandet driver fram materiella och sociala krafter som i sin tur springer de rådande förhållanden och leder till revolution. Så var kontentan. Marx och Engels såg sig alltså inte som en regissör av en drömvärld, utan de ser framtiden som det kommunistiska samhället som den logiska och nödvändiga konsekvensen av samtidens objektiva historiska process. Så enkelt var det, vetenskapligt belagt. Det var deras utgångspunkt. Det här är vetenskapligt belagt, alltså ingen utopi. Likväl ser man i det marxistiska tänkande en utopins klassiska struktur. Det vill säga, tron på att paradiset vänder runt nästa hörn ses som en viktigt incitament i proletariatets kamp. Det är alltså ett sätt, den här tro är ett sätt att mobilisera proletariatet. Och det har med det här utopiska att göra. De menar, Marx och Engels menar, att denna tro här, att man ska väcka förhoppningar om kommande tider och därmed framkalla en entusiasm. Och Marx skriver ju själv om när revolutionen är förverkligad, ja, då kan man jaga på förmiddagen, fiska på förmiddagen, man kan skydda boskap på eftermiddagen och man kan vara kritiker på kvällen utan att behöva ha det som yrke. Det är i hans lyckoland har alla möjlighet att utveckla sin kreativa och mänskliga potential. En mer fridfull och harmonisk och utopisk värld går det knappast att föreställa sig än den Marx han skitserar. Några ser ju det här manifestet som en erblås, bedräglig i sina utfästelser. Men trots att historien, hela vår civilisations moderna historia, är perforerad av illdåd i kommunismens namn, finns det fortfarande anhängare. Och vi ser dem genom under 1900-talet, redan under mellankrigstiden, reser de till Sovjetunionen hundratusentals för att möta framtiden. Och de ser i stalinismen mänsklighetens främsta hopp. Sen under efterkrigstiden har vi hört det provas ut i Kina, Albanien, på Kuba och i Kambodja. Och i västvärlden, där liksom har vi ju 68 ett festfyrverkeri i hyllande av radikala framtidsversioner. Det smäller och det brakar, men sen tar det abrupt slut. I dagens postindustriella värld är mycket annorlunda jämfört med manifestets tid.
den kommunistiska utopin har också ändrat form och innehåll och fått en viss patina. Men än så länge har den grundläggande beståndsdelen hållit stånd. Och ett exempel på det som jag nämner här, det är det nyaste som jag har sett, det är alltså Martin Hägglunds hyllade bok, den här Vårt enda liv, som kom 2020. Och den är också den är, kan man säga, en av de sista exemplen som jag har sett på som vittnar om den kommunistiska utopins livskraft. Han kallar det inte kommunism, han kallar det demokratisk socialism, men det är egentligen samma sak om en i en annan språkklädnad. Mycket kort menar Hägglund alltså att produktionsmedlen ska ägas kollektivt och inte användas i profitsyfte. Vinstmotiv ska underröjas, säger han. Och människor ska inte behöva arbeta av tvång eller ekonomisk nödvändighet. Och ingen kommer heller att försöka smita undan trista och monotona jobb. Ingen kommer att försöka smita undan. Tala om utopier här. I Hägglunds värld här, alltså, där egna intressen är utrotat, finns det alltså grundläggande likheter med manifestet. Och gemensamma nämnare är att kapitalet måste besegras. Revolutionärt våld ingår inte i Hägglunds i hans scenario. Och det är därför väldigt oklart hur hans utopi ska förverkligas. Och Hägglund avvisar också att det finns stöd hos Marx och Engels i idén om en totalitär stat. Däremot blundar Hägglund för historien och alla de försöken som finns på att förverkliga den marxistiska utopin och som har lett till diktaturstater. Lägg till också, får man ta i betraktning här, att Marx och Engels faktiskt skriver om proletariatets diktatur. Och det kan ju egentligen lätt förväxlas med totalitärt styre. Den kommunistiska utopin har varit oerhört framgångsrik i att leverera stora omvälvande visioner. Och det beror ju förstås på människors besvikelse över bristande jämlikhet, över bristande rättvisa i samhället. Det beror ju också på att de här stora omvälvarna, att arbeta för de här stora omvälvarna visionerna, det är mer glansfullt. Det är mycket mer glansfullt än politikens vardagslunk med kompromisser och triviala rutiner som knappast entusiasmerar. Men jag vill sluta med att resa frågan igen. Ska vi hålla med Marx och säga att detta är ingen utopi? Ja, på ett sätt menar jag att man kan hålla med Marx, men inte av samma anledning som Marx anger. Det vill säga, inte därför att det här är vetenskapligt belagt. Nej, utan därför att denna utopi har varit totalt immun mot den politiska verkligheten under 170 år. Är det då egentligen en utopi? Är det inte mer rimligt kanske att kalla kommunismens berättelse om klassamhället och klasskampen, är det inte mer rimligt att kalla det en myt? Det är en myt som vi lever med. Myten om paradiset där endast de dyktiga får komma in. Och denna myt fungerar som sagt fortfarande efter 170 år. Tack.